Nu ska vi tala om att tullen som nyheterna berättar, har ökat sitt beslag av anabola steroider. Orsaken jag är en blandning mellan rådande träningstrend och kroppsideal. Och en person som vet mycket om detta det är Johan Öhman, som är folkhälsochef i Kristinehamns kommun. Och du har både forskat och föreläst om just det. Doping bland annat. Jaha, ja. Förvånade dig att, att det är mer anabola steroider i omlopp? Nej, det förvånade mig faktiskt inte speciellt mycket. Vi har ju följt den här utvecklingen nu i rätt många år. Och jag tror att de här skönhetsidealen som vi har idag i samhället kopplat till någon slags quick fix-mentalitet gör att det ser ut så här. Så jag är inte speciellt förvånad, nej det är jag inte. Är det så att tillgången har är gjort att är det enklare för vanliga människor att få tag på de här preparaten? Jag roar mig med, och när jag åkte hit och googlade lite grann, bara köp steroider och det kommer upp Sex, 7, 8 sidor där ute på nätet som helt öppet säljer anabola steroider. Liksom. Det, är, det är ett kreditkort och Google. Sen har du det här hemma i, i brevlådan i stort sett. Så tillgången är enorm. Vad är det för grejer? Liksom Förr i tiden så pratade man om rysfemmer. Men hur många ja. olika varianter finns det idag? Nej, det är ungefär samma grejer idag. Det har, det har inte förändrats speciellt mycket. Det har det inte gjort. Mm. Men de här idealen som du talar om, eh, hur ser de ut? Alltså då, det är väldigt mycket muskler. Det är det. Snygg, framgångsrik man idag porträtteras ju väldigt ofta med muskler. Definierade muskler. Det ska vara ribbe på magen. Det ska vara stora armar. Det ska spänna liksom i t-shirten. Och det här har ju någonstans... Bara blivit mer och mer kan jag tycka de senaste åren också. Det, det... De har exploderat i de sociala medierna, inte minst Exakt. Instagram, och man ska visa magen. Man... Ja, eller hur? Och, och, och selfiebilderna från gymmet måste ju vara upp i en 12-13 miljarder vid det här laget. Liksom. Det är ju enorm exponering. Alltså, det finns ju ett och annat genetiskt undantag. Liksom. Men i övrigt, ja, det är vad, vad krävs för att en, en genomsnittlig man ska skaffa sig den fysiken i, när det gäller kost, träning och eventuella tillskott? Ja, det handlar ju, det handlar ju liksom om, om dedikation till träningen. Du ska ju träna för att du tycker om att träna. Det är det det är handlar om. Uh, du ska käka rätt, du ska sova rätt. Sen tror jag man Men det är måste... ett de på Exakt. Instagram. Ja. Det tycker jag är jättebra att du säger eftersom att någonstans så, så målar Vi också upp en bild att det går att få den här superkroppen liksom, på sex veckor. Det är, det, det, käka det här kosttillskottet, käka de här grejerna, träna ungefär så här mycket så har du en superkropp på sex veckor. Och Det är en felaktig bild. Att bygga muskler är ju dels fruktansvärt roligt, kan man ju komma ihåg, och träna, det är ju det som är själva grejen, det är ju superroligt. Men det tar ju tid. Det kostar lite blod och svett och tårar, men på något sätt så är det ju det som är meningen. Det här är ju genvägar. Du tar ju lite bilder också. Mm, ja, man har kroppsideal genom tiderna. Ja, spännande <laughs> Ska vi kika? Ja. Den här, det här är min favoritbild liksom på något sätt. Adam West, 60-tal, spelar Batman. Och, och Batman, ska man komma ihåg, är ju någon slags eh, match och ideal liksom. Om ni kollar på den här förra bilden så var det lite mer så här Ove Sumber på maskerad. Det finns ju inte så mycket muskler och aggressivitet på den bilden. Men den är ju den underbar. Bilden. Den vi väcker ju mer liksom kärlek, måste jag säga. Den andra blir man bara bara eller hur Eller hur? Som kvinna betraktat. Det är den här Batman man ser på maskerad, den där utan muskler. Ja, och så precis. det här är den här nya film-Batman. Exakt. Ja. Och här har vi då en hel generation unga män som får förhållande. Hålla sig till de där kroppsidealen, liksom, med då, ja, -idealen, -idealen och så vidare. Tarzan kan vi kolla på. Ja. Ja. Här har vi ju en klassisk ja, eller hur? Och, och Det är samma sak där. Det finns inga liksom, exceptionella muskelideal. Utan De har ju accentuerats då genom åren på något mm. sätt. Och, och kommit att kopplas ihop med manlighet. Liksom. Vi kan bara... med svensk tarsan. Ja, ja, eller hur? Här har vi honom, ja, och det är det här du var inne på Jenny, att få den kroppen. Det ja, han har ju, enormt ju typ levt på ägg och suttit i bastun i, i tre ja. veckor. Liksom. Ja. Ja. Och det var Alexander Skarsgård, som, för de som inte förstod att han var <laughs> <så> nästan svenskt kassan. 6-7 timmar om dagen kanske. Men det jag tänker, de här unga grabbarna som du möter, vad, hur ångestladdat är det här med kroppsideal idag eller är det någonting man ändå tycker att det är så här åh oh, det ska se om det går. jag tycker att det är extremt ångestladdat idag unga killar just eftersom att den här framgångsrika mannen så tätt kopplas ihop med de här kroppsidealen. Du vill ju på något sätt passa in. Du vill ju konkurrera om tjejerna och då ska man se ut på ett visst sätt. Liksom titta på dagens moderna fotbollsspelare, deras överkroppar, liksom Cristiano Ronaldo. Frågan är ju, behöver man ha den överkroppen för att bli bäst i världen i fotboll? Eller handlar det om att sälja ett varumärke? Liksom? De utsätts ju också hela tiden för det här med framgång, snygga män, ska se ut på ett visst sätt. Det är magen, stora armar, spänner i t-shirten. Otroligt ångestladdat för unga killar att nå upp till det. Men hur ska man förändra de här idealen då? Ja, vi måste ju någonstans börja sticka hål på dem. Just som, som vi har varit inne på här, är det lätt att bygga den här kroppen? Vad krävs det? Eh, och har man någonstans bestämt sig för att göra det, det är ju suveränt. Det är som jag sa, det är jättebra att träna men, men någonstans också på något sätt inse att det kommer att ta tid. Och, och framförallt och det tror jag ändå vi har kommit en bit på vägen. som alltså manlighet sitter ju inte i muskler. Vi, vi vet ju det. Det är verkligen inte. Nej. Mm. Jag tänker också som lite äldre kvinnor, de har man inte haft hajat grejen så här. Vad, är, vad är sexet? Förstår vad jag menar? Ja, ja ja jag är med. Jag fattar, jag fattar. Mm. Nej, men alltså, vi, vi matar ju också ut den här bilden av liksom, tittar man på vad ungdomar kanske har för tv-vanor mm. och sånt liksom. Vi tittar på, på Paradise Hotel och den typen av ideal. Givetvis påverkar påverkar oss. Mm. 10 000 bilder om dagen ser vi ungefär och måste förhålla oss till. Det. Men avslutningsvis kort, din uppmaning, är, för Det finns ju farliga på det här med alla ja, håll också. Hur ska man det. förhålla sig? Man ska låta bli. Mm.